Artificiell intelligens ger möjligheter som vi hörde nyss, men medför också utmaningar för våra samhällen. För att förstå vad det egentligen innebär måste vi öka vår förståelse för hur etiskt, pålitligt och hållbart det är med AI och hur den fungerar. Finns det en klyfta mellan den tekniska utvecklingen och etiken inom exempelvis det beslutsfattande som sker med hjälp av AI? Hur kan man arbeta för en pålitlig AI? De här frågorna besvaras av Dennis Biström, doktorand och lektor vid Arcada Åbo Akademi. Tack. Det var ganska tunga frågor. Jag ska se om jag lyckas svara på alla. Det kan vara en utmaning. Tack så mycket till Johan här. Han gav en perfekt primer för min presentation. Jag tänkte att om jag börjar tala om LLM, att om ni förstår alltså vad jag talar om. Men nu vet ni vad det är, så nu går det hur bra som helst. Jag är alltså Dennis Biström, IT-lektor på Arcada. Men också doktorand på Åbo Akademi, där jag studerar människo- och robotinteraktion, eller mer kanske specifikt de här humanoida robotarna som också finns här på sliden. Den här heter Reachy, det är vår nyaste robot på Arcada. Och det här humanoid betyder alltså robotar som ser lite ut som människor eller försöker efterapa människor. Den här har till exempel antenner, vad den försöker uttrycka om den är glad eller ledsen. Så det är kanske inte riktigt så som vi människor uttrycker känslor, men den försöker ju efterapa en människolik egenskap. Så att, sån här sysslar jag med. Det där frågan, kan vi lita på AI, tänkte att jag hoppar direkt in på och svarar med tre stycken exempel. Här kom ju precis just också en genomgång lite att AI är ganska brett. För mig som datateknikmagister så är det ju alltid maskininlärning vi talar om vi talar om AI. Men idag så har nog begreppet blivit lite bredare, och det är just liksom en AI, en maskin nästan så här, som ord. Men jag tar de här tre stora som redan kom upp här tidigare, alltså large language models som då till exempel ChatGPT. Så hörde vi här att det finns en liten risk, de funderar på sannolikheten av det nästa ordet. Om man säger att jag åt hamburgare med, så kan den gissa sig till att franskisar är troligen rätta svar där på nästa, men någon annan kanske äter hamburgare med någonting annat, och då finns det också i det här datasättet som det har tränats på en viss sannolikhet att den säger något annat än franskisar därefter. Men eftersom det alltid är baserat på statistik och den där datan som man matar AI när man skapar den, så då finns det ju en risk att den hallucinerar lite, att den pratar om saker som den inte vet. Alltså den är ju inte reflektiv, den är inte analytisk, den förstår inte matematik speciellt bra som vi också hörde. Det är bara en viss sannolikhet att 2 plus 2 blir 5 eller vad den räknar. Så där kan man ju definitivt inte lita på en sån här ChatGPT language model. Så kom det upp här de här generativa AI:erna, just som till exempel de här som gör bilder eller ljud. Det var helt supergenererat tyckte jag. Det är inte helt lätt heller att lyckas generera ljud som faktiskt låter som det som man önskar, men att det var bra här av Johan. De kan man ju i någon mån lita på, de genererar ju någonting. Det är ju inte som att det mitt i allt blir en elak Skynet när man ber om en Mona Lisa från de här konstgeneratorerna, utan de genererar ju nog ett konstverk. Men samtidigt så är här ju det här problemet med upphovsrätt, så då om man genererar en Mona Lisa, så vem äger då den här kopian så att säga? Att det blir ju en form av konstförfalskare. Okej, och en sista tänkte jag också som kommer ganska ofta, att kan vi lita på AI? No, det är ju AI som kör de här Googles Waymo-bilar till exempel, eller den här Teslas Autopilot. Och där tycker jag ju att svaret klart blir nej, eftersom du använder bland annat maskinsyn för att navigera. Så om då en på alla helgonadagen så har ett barn klätt ut sig till en skyddsväg, så då ser bilen en skyddsväg och kör över barnet, för den tror att barnet är en skyddsväg. No, riktigt så dumma är de här AI ju nog inte, men det finns ju en risk när man använder sig av AI i verkliga världen att de gör misstag. Så att lita på kan ju handla liksom både om att vara schysst, inte vara en tjuv, ingen konstförfalskare, men det kan också handla om andra grejer. Så det är ett ganska brett begrepp.
Vi talar en del också om, om etik när vi talar om vad som man kan lita på. Men den här sliden tänkte jag dra en liten sån här introduktion till mer filosofiska delen av de här AI:erna. Och du var nog lite in på det också här tidigare, Johan, med varifrån det kom de här intelligenta maskinerna. Så inom datateknik har man ju länge försökt skapa intelligenta maskiner. Och då kan man ju egentligen ställa frågan att är människan också en AI? Vi är väl en maskin? Vi är väl intelligenta. Men det där, då styr man ju in på det här med biologisk fatalism kanske, att ni vet 40% gener och 60% uppväxt och sen kör man bara på det spåret som när man blev två celler i mammas mage, så då var allting redan förutbestämt. Så kanske det är inte riktigt heller sanningen. Connectionism heter i alla fall den här delen av datavetenskap som redan en sån här Edward Thorndike tänkte på början av 1900-talet, där vi inte mera hade en sån här idé om att en viss logisk input skulle ge en viss output, utan man börjar leka med sånt här som neuroner och synapser. Och det är kanske det som nu har levt vidare. Ibland kallar man den här LLM-en, dagens alltså ChatGPT, för tredje vågens konnektionism. Så det är ett sätt alltså att skapa de här intelligenta maskinerna, men det är bara ett sätt och det finns flera. Och om 10 år så kanske det inte var konnektionismen som ändå blev sen den där resonerande AI. Den har vi inte idag. Jag vill tala lite om de här robotarna här som jag forskar mycket med. Här finns Alf på den här bilden, en av våra minsta robotar. AI tar över världen så fort de klarar trösklar, brukar jag säga när jag gör de här robotworkshopparna där på Arkada. För de har faktiskt ett stor utmaning med trösklar. De klarar inte dem alls. De har ju utmaningar med massa annat också. Vi måste komma ihåg att det är ändå dataprogram. Så vi människor interagerar med tal, vi läser text, vi kan läsa ansikten, vi kan tolka ansikten. Allt sånt här är ju liksom på något vis ganska avancerade egenskaper som vi på något vis bara har och har vuxit upp med. Men någonting som är intressant för oss människor är att vi också gör en sån här antropomorfi. Alltså när vi ser en söt alfrobot så tänker vi att oj så söt den är. Och förra veckan hörde jag någon som sa att en av våra robotar är empatisk. Jag tänkte att va? Att du vet ju att det är en maskin. Den känner ju inga känslor. Folk blir också ber om ursäkt om de i misstag stiger in i en robot där i labben. Jag säger att det är okej. Alf känner ingenting. Så det här är ju också lite ett problem när vi använder en AI. Så börjar vi tro att det här är min kompis, det här är min kärlek. Eller den här förstår mig på ett djupare plan än min mamma. Och allting är ju liksom inte sant. Det är ju bara en generativ modell. Okej, okay. Hur ska man då nå en sån här etisk, pålitlig och hållbar AI? Jag tänker att jag kan ge några exempel här. Den här Alf alltså jobbar på Folkhälsans seniorhus och här drar den stolgymnastik. Och orsaken varför jag tar det som ett exempel att vi jobbar tillsammans med Krista Tigerstedt, företagsekonomilektor, så det där. Jobbar vi med kunden i centrum. Vi alltså tar den där roboten till ett ställe som till exempel då äldrevårds användningsområde och så frågar vi slutkunden såklart, alltså själva åldringarna som är där på plats, men också huvudsakliga rollen har ju de här personalen här på det här stället. Så frågar vi att vad skulle ni vilja automatisera? Vad skulle ni vilja att en robot skulle göra? De säger ju inte hela mitt jobb så att jag kan ta det lugnt, utan de säger ju att det här är lite sådär varje dag någonting jag kan göra. Och en annan grej vi gjorde med Alfa var hos tandläkarna till exempel, att den fick stå i det här väntrummet och ge instruktioner över hur man använder tandtråd. Så ni förstår att en tandläkare kanske tycker där vi kunde med 200 att det börjar bli lite enformigt att berätta hur man använder tandtråd. Men att vara en tandläkare är ju så mycket mer än att förklara hur man använder tandtråd. Så då tar vi bara den delen och funderar att kan en AI eller en maskin hjälpa med de tråkigaste eller de repetitiva uppgifterna som man vill så att säga bli av med. Så det här är ju en väg för en etisk, pålitlig eller hållbar AI, att man frågar de som jobbar i någon yrkesroll att vad skulle de vilja bli av med eller vad skulle de vilja automatisera och vad skulle de kunna ha nytta av. Som datateknik i bakgrunden så tycker jag att den här öppen källkods mjukvara är rätt väg att gå. Alltså grundprinciperna i datateknik för öppen källkod är ju en sån här öppenhet, en
testmetodik, utvecklingsmetodik där jag testar någonting och så får ni testa det och så får den tredje testa det och då blir det liksom lite så här distribuerade resultat att alla från olika delar av världen kan pröva min AI. Den här transparensen är ju superviktig, att man berättar att vad har man tränat på. Jag sa tidigare att AI är bara det som datasättet är. Nu har vi ju här just att den här GPT-modellen, jag vet inte om ni känner till, men GPT-3 vet vi datasättet för, den har publicerats och den har vi jobbat på tillsammans, vetenskapsfältet och privata fältet båda två. Men sen 3,5 så har vi redan lite sådär halvt insikt bara till hur vi har kommit vidare, och på den här OpenAI:s GPT-4 så har de publicerat 2 papper, tror jag, om jag minns rätt, över vad de har gjort för att förbättra den här ursprungliga GPT-3. Så att så fort som det blir oklart liksom varifrån den här datan kommer, hur man förbättrar modellen, så då blir det ju inte mer liksom öppet och någonting som vi alla kan förstå oss på. Så att det är ju jätteviktigt. Open science, men också öppen källkod. Säkerheten kommer lite som en bonus där, vi talar ju ofta om integritet och säkerhet. Om man alltså är ett vinstbringande företag så kan man ju inte säga här är vår företagshemlighet, varsågod alla, utan man måste nog fundera på ett annat sätt. Men här med AI i alla fall så är det viktigt att man vet vilka safeguards, vilka filter som finns där. En stund sedan var det i nyheterna en LLM som inte hade några filter. Den ansågs vara väldigt farlig. Ungdomarna kunde ju fråga vad som helst för hemskheter, och sånt vill vi ju kanske inte heller direkt publicera öppet på internet. Så lite ansvar med etisk och pålitlig AI. Akando är en sån här du och jag, vem som helst göra för att arbeta för etisk och pålitlig AI. Och jag tänkte att man kan ge några råd här just. Det kom redan igen den här, mata inte känslig data till de här AI-modellerna. Sätt inte kreditkortsnumret i ChatGPT. Sånt här kanske är mer eller mindre självklart. Men att man kan också vara lite blåögd där kanske när man lyssnar på en sån här OpenAI-företag som berättar att framtiden är på det här viset för att vi har den bästa LLM-modellen. Nå, jag vet inte, att minns ni till exempel 3D? TV:n och hur Nvidia skulle ta över världen. Jag menar, Nvidia har fortfarande tagit över världen, men 3D-TV:n tror jag kanske att ni har satt i bättre användning. Så att saker kommer och går, och vi är nog på något vis på toppen av en sån här AI-hype just nu. Jag säger alltså absolut inte att AI inte kommer vara en del av vår vardag i framtiden, men jag känner att just den här LLM-modellen är en väldigt specifikt sätt att simulera den här intelligensen av en maskin, och det finns andra sätt som kommer och går. Nåja, sen tänker jag med den här integriteten, kanske många av er funderar på hemmakameror eller Google Nest-liknande grejer. Så man behöver ju inte livestreama video från sitt sovrum kanske till Google. Det kanske inte jag behöver rekommendera. Men nu finns det ju sätt att tjäna pengar på sånt också. Och här kom tidigare också produkterna, tandborsten som hade AI integrerat. Man kan ju som konsument påverka också om AI fortsätter leva lika starkt som nu eller inte. Med att man kanske inte behöver en AI-agent inne i sin tandborste. Men kanske kylskåpet redan kan ha nytta av det, säger jag, när skinkan börjar ta slut eller så. Och krävs det då faktiskt en AI också för att utföra den uppgiften? Fundera på det där, vad är det som jag behöver? Och så går man den vägen istället för att hoppa på allt som heter AI. Lite konsumentansvar. En av de här frågorna som presenterades för min presentation var beslutsfattande. Och vi befinner nog många oss i en roll där vi måste ta i bruk AI i någon mån i vår arbetsroll, kanske använda det i vårt vardagliga arbete, använda det här modeller för att generera text eller något sånt här. Och där kan man ju nog då försöka bara komma ihåg att det är ju människor som har skapat den här AI:n, och människorna gör misstag, så det är inte så konstigt att den där AI:n gör misstag också. Och då kan man använda den här AI:n, och man ska nog gärna använda något AI-verktyg om det gör ens liv lättare. Kan man använda det som ett verktyg, men samtidigt så ska man komma ihåg att det är liksom inte där för att ersätta någon. Det talas mycket nu också om alla jobb som skulle ersättas med de här AI:erna. Ja, men just när skiftnyckeln kom så inte ersatt ännu en massa människor. Tänk på det mer som ett verktyg som kan kanske omforma arbetsrollen man har. Kompetens krävs nog för att känna igen sådana misstag som den där AI gör. Hur ska man veta om det som genereras är sant eller falskt? Och för det här behöver vi fortfarande experter inom alla områden av vår värld. En grej som jag på något vis ville så här lite
lite avsluta med, vi har nog ännu lite tid, men vi är ju alla människor och vi har liksom fötts till den här världen och har upplevt den i, ja, beror på hur gammal man är, men många år, 10-tals, 20-tals, 30-tals år, och under den här tiden så får vi liksom en gemensam uppfattning om världen. Och de här AI:erna tränas ju liksom på ett datasätt som kan motsvara delar av världen. Många har ju riktat kritik också på att om de tränas enbart på data som finns på nätet, så blir de ju ett internetbarn, så att säga. Och vi lever ju liksom inte nu 100% på internet. Ju yngre man är, desto mer känner man igen sig med det här internetbarnet. Men oberoende så delar vi en sån här mänsklig uppväxt. Och vi gör misstag och vi ångrar oss och vi känner på ett visst vis. Och vi går igenom demokratiska val och funderar att vem är rätt kandidat. Alla såna här reflektiva processer under en väldigt lång liksom livstid. Och det här finns ju inte alls i något av de här, åtminstone de här generativa modellerna, utan de äter en stor mängd data och så utvecklar de en personlighet baserat på den datan, och så kan de då mata ut sannolikt trovärdiga uttryck, vare sig det är bilder eller ljud eller text. Så att där kan man på något vis, tycker jag, är viktigt att fundera på att vad det är att vara människa, att även om de här AI-agenterna blir bättre och bättre och kan simulera ganska många former av intelligens, så den här humanismen eller den här mänskligheten som vi på något vis delar är de ju nog ganska dåliga på. Man frågar någonting sånt. Det var min presentation. Jag ville säga ännu några grejer så att ni hittar mig. Vi har en webbsida som heter techlabs.fi. Det är egentligen en vinge där i Arcada som vi kallar för techlabs, de här våra simuleringslabbar. Där kan ni lite följa med vad som händer på en sån här blogg. Och sen, om ni var nyfikna på robotarna, så har vi en Instagram-kanal också som heter Amy and Alf, hashtag Amy and Alf. Och där kan ni följa med just de här mindre robotarna, Alf och Amy. Amy är ju 1,40 lång, så inte hon så liten, men att vad de har gjort så här tidigare, om ni är nyfikna. Tack, tack. Väcktes det några frågor, så har vi kanske tid för något sånt. Tack ska du ha, Dennis. Nu har ni en jättebra möjlighet att ställa någon fråga kring AI åt Dennis. Ingen som vill veta någonting som inte kom fram i Dennis eller Johans presentation. Suomeksikin voi kysyä hyvin, me sitten käännämme, jos on tarve. Jos ei, niin sitten mennään eteenpäin.